Västra Götaland är en region med flera starka stora företag men även väldigt många växande små och medelstora företag. Regionen är den mest exportberoende regionen av våra storstadsregioner och den enda med de, av dessa som har ett handels, en positiv handelsbalans. Västra Götaland är den handelsbalans, har den starkaste handelsbalansen i landet. Vi har cirka 8000 företag i regionen eh, med en exportomsättning på över 4,5 miljarder eh, svenska kronor. Förra året gick Västra Götaland också om Region Stockholm som den region som investerar mest i forskning och utveckling. Vilket naturligtvis påverkar även export och konkurrenskraft i företagen. Om vi tittar på en annan bild så ser vi regionen. Och att Det finns flera tydliga klusterbildningar eller ekosystem. Om vi startar i vänsterhörnet så har vi Göteborgsregionen. Givetvis är det fordonsindustrin som är av avgörande betydelse och alla utvecklingsområden kopplade till denna som, digitalisering, som elektrifiering av fordon men också flera nya tjänsteområden. Andra kluster innehåller företag inom IT, life science, marina sektorn kreativa näringar med allt från PR-bolag till gaming och designbolag. Om vi går över till Sjuhärad med Borås som nav. Här har vi ett starkt kluster i textil, mode och design med företag som vuxit till miljardomsättning. Kopplingen till Textilhögskolan har varit avgörande för denna utveckling men vi har även starka aktörer inom bland annat e-handel och logistiklösningar. Om vi tittar på Skaraborg med Skövde som huvudsäte så ser vi att fordons och verkstadsindustrin är starka kluster. Men här finns också många företag inom agrotech, jordbruksutrustning, möbler och gaming. Spelindustrin med Sweden Game Arena och högskolans utbildning inom spelutveckling är ett nav i denna utveckling. Vi fortsätter varvet runt och tittar på Fibodal med Trollhättan och Uddevalla. Också här ser vi en stark koppling till fordonsindustri men även ett rymd och flygkluster och flera starka företag inom engineering och verkstadsindustri. I Bohuslän, en del av Fibodal, finns företag inom petrokemi. Här finns också en livaktig besöksnäring som nått ut i internationell press som hyllat västkusten som eh, turistdestination. Sverige är ett litet land och regionen ännu mindre. Det innebär att vår industri och våra företag är mycket beroende av export. Till skillnad från bolag i länder med stora egna, ibland gigantiska, hemmamarknader eh, som Tyskland, USA, Kina, Indien eller Brasilien, så har många svenska företag eh, ett behov av att växa snabbt och växa internationellt och bli konkurrenskraftiga. Det ja, händer mycket i eh, Västra Götalandsregionen. Vi ska prata vidare om regionen. För Med mig på plats så har jag tre personer som kan visa vad som pågår i Västra Götaland. Från Borås stad har vi med Jonas Widerström. Eh, och du är internationell business coordinator eh, från Science Park Skövde, Sweden Game Arena, Magnus Ling. Och sist men inte minst Henrik Rönnemalm som är forskningschef på GKN Aerospace Sweden. Och du håller till i Trollhättan. Jättevälkomna, alla tre. Och jag vänder mig först till dig, Jonas Widerström. Du ansvarar för internationella relationer i Borås. En stad som vi har nämnt som ett textilkluster. Hur skulle du själv beskriva din region, Sjuhärad när det gäller just industri, branscher och företagens internationella kompetens och mognad? Då skulle jag väl säga att Det finns några ledord. Det är en framåtsträvande region. Vi är en initiativrik region, och vi är en modig region. Mm. Eh, sen vad gäller mognaden internationellt så ska jag säga att den är väldigt hög. Och det kan vi titta tillbaka, långt tillbaka i tiden också. Den har liksom någonstans följt med gällande precis det som nämndes i bilderna tidigare. Mm. <laughs> Och eh, om du tänker på eh, Borås högskola vad, vad har, och universitet. Vad har det inneburit för, för regionen för företagen här när det gäller internation, internationell handel? Det, det har ju skapat att man har kunnat lyfta fram sina positioner och bli en spets inom miljö, framförallt inom miljösidan och de hållbara textilierna. Mm. Det är ju en sån fantastisk eh, sammankoppling vi har mellan de här olika aktörerna som finns. Ja, kan du beskriva dig lite mer just hur, hur det här med miljövänliga textilier hur det växer fram och vilken eh, då, plats de har på den internationella arenan? Ja, det är ju en av våra spetsområden. Ehm, och det är ju så att ett företag kommer med en liten idé. Så kopplas det via vår science park som är kopplat till vår högskola. Och så görs det så att säga, mindre affärer där. Man skapar nya möjligheter för att, så att säga, lyfta innovationshöjden till oanade höjder. Och det är ju det vi sen då har möjlighet tillsammans att lyfta ut i vida, stora världen. Mm. Och eh, om du... Eh, ni har, det finns kopplingar även till fordonsindustrin med textilier. Och, om du utvecklar det något. Ja, det gör det också. Alltså, vi pratar Aktiv bilsäkerhet. Mm. Och där är ju textilierna en stor del i allting som finns i våra fordon. Mm. Och då är ju vår högskola, och vår Science Park och våra företag är en jätteviktig gemensam aktör där för att lyfta det här framåt. Mm. Och vad gör Borås stad mer specifikt i de här frågorna, när ni då hjälper? Vi är väl stöttjande och främjande. Framför allt. Ibland kan vi vara lite koordinatorer. Vi är de som kan öppna dörrar där den offentliga har kanske lite andra möjligheter. Mm, mm. Eh, Magnus, Skaraborg. Ni är sätter för landets eh, gamingutbildningar och en hubb för startups inom detta område. Hur kommer det sig att detta hamnade just i Skaraborg? Ja, Och, och ännu mer specifikt, kanske, då Skövde. Ja. Och, eh, det är ju så att... Vi får backa bandet en bit till 2000 ungefär, och IT-bubbla och IT-krasch. Och där så var det ett antal, och när det var tomma platser på högskolan, på IT-programmen, så var det ett antal modiga aktörer som tänkte dataspelsutbildning. Idag kan man tycka att det är rätt givet, mm. men då var det väldigt mm. nytt yeah. och också lite kanske läskigt. Mm. Men man fick sin vilja igenom och man körde igång med program. Mm. Ett bara ett fåtal utbildningar då på mm. kandidatnivå. Och eh, sedan nu det här, i och med att man jobbar inom disciplin så kom det ju ett team som knackar på nere på vår science park. 20 personer som skulle göra ett nytt World of Warcraft. Knackar på som startupverksamhet startup och vill ha stöd och liksom internationell eh, liksom hjälp. Då. Mm. Och det var liksom startskottet till att vi Fick och skapade en spets kring dataspels support, om man säger verksamhet. Då. Mm. Och, eh, ja, sen har det liksom rullat på. Eh, 2014 startade vi Sweden Game Arena, som är vårt samverkanskluster med högskola, Science Park och också då Skövde kommun. Mm. Vi sökte pengar, vi fick stöd från Västra Götalandsregionen mm. för att jobba internationellt. Då. Mm. Det här är ju en väldigt snabbt växande bransch. och Många av de här företagen de är ju internationella från start. De är såna här born global-företag. Om man vill starta, vad är den främsta utmaningen som du ser när man drar igång ett sånt här gamingföretag? Ja, ja Det är ju just att branschen är ju internationell från dag ett. Mm. Och eh, Vi har många unga talanger och Ambitiösa team ambitiösa som kommer från just högskolan. Mm. Och vi har ju väldigt nära, så att vi liksom nästan växer ihop. Och det här gör att eh, vi har väldigt kreativa och duktiga hantverkare men sen kommer man till att starta företag, vilket man behöver för att också i sin tur skaffa kapital, mm. marknadsföra sig, hitta spelförläggare och så. Mm. Och där är ju utmaningen. Och framför allt är man lite rädda för en sak och det är ju att testa sin spelidé mot marknaden. Mm. Det räcker inte med att mamma och pappa Tycker att tycker det, här är bra, det är bra, eller, mamma och, eller pappa och syster, eller vad det nu mm. kan vara. Bro. Mm. Mm. Så, så det där är en utmaning. för mig. Och där börjar vi som startup-verksamhet. Att våga att de hjälps att testa sitt spel mot marknaden. Mm. Och sen så dockar vi in med allt när det gäller nätverk och internationella kontakter. och så då, som behövs. Ja. Vi har en tredje gäst med. Eh, då säger jag... Väldigt välkommen igen, till dig eh, Henrik, eh, som är från GKN. Eh, och, eh, du är ju forskningschef då på ett eh, stort multinationellt företag men som kanske inte alla ändå känner till. Ni bor i Trollhättan. Eh, men eh, eh, vad är det här för bolag? Kan du beskriva GKN i korta drag? Lite kort om GKN Aerospace. Vi är ett bolag med eh, ungefär 15 000 anställda. Vi har verksamhet på... 50 platser runt om i världen. Eh, vi är uppdelade i tre divisioner. Eh, en division som jobbar med civila flygplan, en med militära flygplan och en med motorer till de här flygplanen. Huvudkontoret för motorverksamheten är då placerat i Trollhättan i Sverige och därifrån leder vi forskning och utveckling av vår verksamhet. Man kan säga att om du ute flyger, vilket inte jättemånga gör... i inte just nu, dagsläget, nej. ...men vi, vi tror och vi, vi är väldigt trogna med att det kommer komma tillbaka. Mm. Även om det är en resa. Så Ungefär 90 av alla världens flygplan som är på 100, kan ta 100 passagerare och uppåt i storlek har eh, produkter från vår verksamhet i, på GKN. Ja. Så, ja. Ni, ni jobbar ju med ett projekt som heter Springboard. Det låter, åtminstone på pappret, väldigt intressant. Vad, eh, vad är, handlar det om? Springboard-projektet är väldigt intressant. Det är, Springboard är en, en satsning i regionen för att lyfta spetskompetens inom produktionsteknik. Och, eh, ambitionen är ju också att möta en av de stora utmaningarna just nu för flygbranschen som utöver covid-situationen är miljöpåverkan då vi är ute och flyger. Mm. Så där identifierar vi just nu till en av Sveriges största befintliga test och demomiljöer för produktionsteknik som finns i Trollhättan och utvecklar den med ny spetsförmåga inom ett antal väldigt specifikt valda produktionsmetoder. Det handlar om digitalisering, 3D-printing och komposit Produktion. Är det själva processen att bygga då som, det, som det handlar det om? Det handlar om både att kunna utnyttja den här typen av processer för att skapa eh, lösningar som då kan passa in i ett framtida fossilfritt flyg. Mm. Och där ser vi lösningar som bland annat tittar på att byta ut bränsle, eh, bränslevalet i framtidens flygmotorer mm. till kanske vätgas baserade mm. lösningar och liknande. och Då kommer det krävas helt nya produktionsmetoder för att möta detta. Yeah. Eh, Jonas, du var ju inne på det här med, med hållbarhet också. Det, det är ju ett jätteområde och eh, är ju superviktigt. Och börjar ju alltså, Jag tycker bara på några år nu så hör man ju allt mer inom näringslivet alltså att man går verkligen från att prata om det till att göra. Va, vad ser du hos företagen i, i Borås och, och Sjuhärad eh, där? Det är precis som du säger och att det har ju på något sätt inte blivit liksom en extra fringes utan det är någonting som ingår i det dagliga arbetet. Mm. Där man alltså flyttar fram och man tänker miljö. Och det, ja, det, det blir en naturlig del. Och det, det är ju vad vi ser även utanför Sverige, så att Det är någonting som är ett måste idag. Mm. och där är vi duktiga. Ja. Skulle du säga att vi, att vi ligger liksom långt fram? Att vi, vi har, det här är en, en, en usp för Sverige, helt enkelt? Att eh, som vi kan ta oss vidare ut på internationella marknader? Det skulle jag säga att vi är, Absolut. Ja. Ja. Sen om vi är bäst, det kanske är att slå sig väldigt hårt på bröstet men att vi är väldigt duktiga i det. Mm. Och att många jobbar med frågan, stor som liten. Ja. E-handel e har ju ökat enormt mycket. Och många, alltså just i, Runt på Borås är det ju verkligen ett sånt e-handelslogistikkluster. Det växer såna här lador dagligdags upp runt eh, på Viared och så. Eh, hur, eh, hur ser ni... Eh, ja, hur, hur understödjer ni att och jobba med dem? Alltså det gör vi ju via en, en form av klusterfunktion där man samlar de här aktörerna mm. eh, för att diskutera frågorna. Och hur tar vi ett gemensamt grepp om den eventuella problematik som finns? Mm. Så att man gör, man gör det gemensamt, så att inte det är en och en som gör det. Mm. Just gaming är ju något som också letar sig in på andra områden. Jag tänker på... Alltså, hur, hur, har ni många såna idéer, liksom att, att översätta detta? Det handlar inte bara om att spela, utan om att faktiskt... Ja, vi, vi har ju, om, om man pratar om det här med serious games och gamification så finns det ju väldigt stort intresse där. Och förutom nöjesbranschen så är det nästa stora utmaning för oss det är att titta på hur kan vi skapa en arena där köpar alltså mer traditionell industri, mm. kan hitta liksom utförare som kan hjälpa dem i lärprocesser och utbildningssammanhang. Mm. Så det, det finns tankar i det, men det kommer in många andra komponenter också kopplat till pedagogik och liknande. Mm. Men man kan ju använda game, alltså dataspel som mm. sådant när det gäller att levla upp och engagemanget det skapar. Ja. Eh, tittar ni på, på Skövde, från GKN och från Borås, när det gäller just gaming? Från, från Boråsregionen så gör man ju det, naturligtvis. Mm. De är ju liksom en, led, en liten stjärna i det här mm. sammanhanget. Och det ser vi ju absolut, att det finns stora vinningar med att liksom ta rygg på det våra kamrater gör. Mm. Vi tittar ju på till exempel smarta textilier och hur man kan använda det i digitala sammanhang kopplat till kanske spel idag börjar bli mer och mer sociala nätverk. Mm. Det, det påverkar också mode. Det finns en massa olika punkter där. Absolut. Och i flygbranschen? Alltså, flygbranschen har ju en jätteutmaning i utbildningsfrågor, certifieringsfrågor och där är ju virtuella verktyg definitivt någonting som intresserar oss väldigt mycket. Och att hitta de här synergieffekterna där en bransch har tagit lid i en viss typ av utveckling och sen kunna applicera det inom andra områden är ju någonting som vi tror är mm. framgången för att ta sig ett steg närmare det vi vill ett åstadkomma. Steg Eh, din regions styrka, som du ser det, eh, runt Trollhättan... Det, alltså, med eh, nya vägar och kommunikationer har ju Trollhättan också hamnat i liksom, lite centrum på ett nytt sätt eh, i regionen. alltså Det, det, det är logistik och... Den typen av investeringar i infrastruktur är förstås helt avgörande. Vi, I princip uteslutande allting vi gör går på export. Mm. Så Det är en väldigt viktig ingrediens. Den andra ingrediensen tror jag som är väldigt viktig för den här regionen. Det är att regionen har vågat peka ut en riktning i vad man vill att regionen ska utveckla sig mot under en längre tidsperspektiv. Yeah. Och Det har vi tagit till oss och liksom väver in i vårt i vårt arbete så att det passar in. Och därmed, eftersom det finns en strategi, kan vi också välja vad som inte passar in. och Det är också en bra grej att veta. Sen tror jag att det finns ett kluster i de, våra noder, som du pekar ut på kartan tidigare. Mm. Uppe i så är det ju Innovatum Science Park som är grejen. Mm. Och just samverkan mellan akademi, stora företag, mindre företag och samhällsaktörerna på, på ett, en öppen plats tror jag är någonting som vi har ett försprång i när jag tittar ut i världen på hur det fungerar på många sätt och det ska vi ta vara på när vi jobbar vidare. Det var väldigt bra slutord. Tack, så hemskt mycket hemskt alla tre, för att ni var med. i Nytt Väst. Vi går vidare i programmet, och vi kommer att få fler gäster. Just det här med att hålla lite koll på vilka är aktörerna som kan hjälpa dig ut i världen. Det kan man göra väldigt lämpligt till exempel genom att titta på Västra Götalands Exportcenter, Exportcenter Västra Götalands hemsida. Där finns mycket information. Det finns det finns artiklar och det finns ett fantastiskt kalendarium som inte bara parterna i exportcenter lägger ut saker på utan alla som har med internationell handel kan lägga ut saker där. Så det är en bra grej att hålla koll på. Och jag får med mig ett gäng till här alldeles strax. Och det kommer att vara fyra stycken chefer för de viktigaste näringslivsorganisationerna i Västra Götalandsregionen. och De kommer på plats. Vi kommer lite senare också, som jag sa tidigare att ha en intervju med Anna Hallberg, som jag gjorde igår. Väldigt spännande att höra henne reflektera över Kina och USA som handelspartners. Och även att få lite mer information om då Sveriges exportstrategi. Men nu så säger jag välkommen till Agneta Olsson, Almi Väst. Johan Trouvé, eh, från, som är vd på Västsvenska Handelskammaren. Eh, Patrik Andersson, vd på eh, Business Region Göteborg. Och Helena Starfelt, som är näringslivschef på Västra Götaland. Hjärtligt välkomna, alla fyra, till programmet. Ni jobbar ju allihop dagligen med vårt näringsliv och det som är eh, Sveriges viktigaste exportregion och den region som bidrar mest till landets eh, positiva handelsbalans. Eh, Agneta, jag tänkte börja med dig som är alldeles ny vd på Almi Väst. Eh, du börjar ju på Almi mitt i pandemin. Eh, och, eh, har du hunnit få någon grepp om verksamheten än? Vi är fortfarande i en uppvärmningsfas, kan jag nog säga. Och Det är en intressant utmaning att komma in i en ny verksamhet när man kommer från den privata sidan och inte medarbetarna är där, utan man träffas digitalt. Ja, Det är verkligen annorlunda. Och det, Så har det ju varit för oss alla. Men just att börja på jobbet... och träffa... Du, det är 45 medarbetare har Ja, 45 medarbetare totalt. Men, men fördelen är att man lär sig namnen fortare. Okej, man För... har namnskylt. Nej, man träffas ju via Teams. Just det. så är det, Just ja. Du har ju en gedigen bakgrund från näringsliv och från entreprenörskap. Hur hjälper det dig att se just företagens behov, och hinder och möjligheter i din nya roll? Jag tror att just att man alltid utgår från kund kommer att finnas med mig hela vägen. Mm. I och med att jag har arbetat mycket med snabbrörliga konsumentvaror, dagligvaruhandeln där kunden har varit så otroligt viktig för att man ska kunna utveckla någonting. Eh, så alltså det kommer jag att bära med mig. Och Sen har jag också arbetat med... Eh, drift eget företag. Ja. Eh. Du, du har en bakgrund på Santa Maria, bland annat. Mm. alltså internationellt bolag. Ja. Eh, vad tar du med dig därifrån? Ja, Vi var ju inte så internationella när, när jag började där, utan vi var ett svenskt företag eh, och gjorde en satsning när vi gick in i 30 länder. Mm. Eh, så alltså det... Att jobba tillsammans med en visionär ägare, en kombination av struktur och väldigt mycket kultur, det tar jag med mig. Mm. Och du, just det här med att gå från, från då ett litet svenskt bolag till det här stora. Mm. Du, du har också jobbat med det här från, från ägarlett till ägarstyrt. Ja. Hur, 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 hur fungerar det liksom mm. för bolagen som du jobbar med nu, idag på Almi? Alltså, väldigt många bolag behöver göra den resan och gå från ägare till lägesstyrt för att kunna skala upp sina verksamheter. Och den resan behöver man både förbereda mentalt men också sätta strukturer och processer för. Och vi möter ju de bolagen dagligen, skulle jag säga. Mm. Mm. Och därmed också kunna bidra med den kunskapen. Yeah. Johan? Västsvenska handelskammaren är ju den största näringslivsorganisationen i Sverige. Det finns nästan 3000 medlemsföretag i organisationen. Vad ser du som mest spännande i Göteborgs och Västsveriges utveckling de kommande åren? Vad är det som kan göra oss till en stad och region i världsklass? Ja, jag tror att, det är att vi fortsätter att ligga på framkant med att stärka de områden där vi redan har styrkekluster, som man pratar om här nu. Vi har ju sedan lång tid tillbaka hela fordonsindustrin som står inför en stor omdaning här. Och det är jättespännande att se att det går från industri till tech-området. Alltså med högteknologiskt kunnande, it, uppkoppling, sensorer. Eh, Ja, det mesta, med, med radar och så vidare. Så Det är ett jättespännande område. Sen tycker jag att det är kul att se att life science-sektorn samlar sig och eh, tar ett steg fram och visar upp att här är centrat för, för den framtiden. Och Det tycker jag är ytterligare ett område. Och Sen har vi ju hela den stadsutveckling som pågår med både infrastruktur och satsningar för att förtäta Göteborg och locka fler människor hit. Så att det, det finns många spännande saker att se fram emot. Och det var Göteborg. och Sen tycker jag att de delregionala naven har ju sina styrkområden både för att utvecklas... Och det har vi ju pratat om Skövde och Skaraborg. Borås har ju sin koppling till högskolan och kunnat framförallt inom textilindustrin. Men där har man väldigt mycket export där också. Mm. och Sen ska vi inte glömma vad som händer uppåt, uppåt Bohuslän, där det finns stora möjligheter när det öppnar upp, med kopplingar till Norge och utveckling inom många områden, bland annat fiskindustrin. Mm. Vi kommer tillbaka till detta. Och Helena, du jobbar ju som näringslivschef på Västra Götalandsregionen. Vad är det för fokus du har i ditt arbete när det gäller att stärka just handel, och export och import? Ja, nej, men det, Den delen av Västra Götalandsregionen som jag jobbar med idag där vi har ansvar för den regionala utvecklingen ska naturligtvis på olika sätt se till att företag och näringsliv kan utvecklas och bli både konkurrenskraftiga, livskraftiga och hållbara. Och precis som Almi så kan vi också ge stöd till direkt till enskilda företag till exempel om man behöver investera i någon särskild FoU-satsning. Men vi samverkar också väldigt nära med många andra aktörer i regionen får både finansiera, samla och utveckla exempelvis Science Park och inkubatorer och andra näringslivsfrämjande organisationer och också, som till exempel, då vårt västsvenska exportcenter. och Som lyftes innan så tog vi beslut om här i våras faktiskt att ta fram en ny utvecklingsstrategi som blickar framåt mot 2030. Och där vi verkligen kommer att fokusera på hur vi kan ställa om samhället så att det både blir konkurrenskraftigt och även är hållbart. Och här kommer vi att kraftsamla inom ett rad olika områden som kommer att vara otroligt centrala för många företag framöver. Och det är till exempel digitalisering, elektrifiering, cirkulära affärsmodeller för att just kunna möta företagen och de behoven som man står inför. Mm. Patrik, du har ju Johans beskrivning av regionen och de starka klustren. Där. Skulle du vilja tillägga någonting i den beskrivningen? Ja, jag skulle nog ett stryka under på vad Johan säger men vi har också ett otroligt starkt logistiknav mm. som driver som driver starkt. och Sen så vill jag nog också nu när vi står här 2021 lägga hållbarhetsfrågan över allt det här, mm. i det som verkligen är drivers i, i utvecklingen framåt. Och det Vi ser näringslivet, både det internationella och det nationella, ta jättekriv framåt. Så att eh, talangattraktion är väl också någonting som jag skulle... Lägga till. Mm. Just BG jobbar ju väldigt mycket med internationella etableringar. Mm. Vi har sett hur Geely har etablerat sig här. Vi har andra grejer på gång. Vad, vad är det som lockar med, med Västra Götaland och med, med Göteborg för de här stora bolagen? Om, om vi börjar i ändan av av styrkeklustren, så är det ju just kluster och vad är det som händer inom ekosystemet bland bolagen, och inte minst i samverkan med till exempel Västra Götalandsregionen, akademin och i de här testbäddarna som vi har tätast i, i hela Sverige. Det är ju oerhört intressant för företag att flytta in emot mm. från Indien, och från Kina och USA. Och, och så. Sen har vi ju den andra delen, den tror jag inte man ska glömma. Av. Alltså, det här är ju en intressant marknad för vissa. Alltså det är konsumentföretag som, som flyttar hit från, från alla möjliga håll och kanter i, i världen. Och så sen som förra veckan så slog ju Uniclo upp sina portar i Göteborg. till exempel. Så att, det är ju både det här kunskapsintensiva, och det är det vi ofta pratar om, mm. medan den här lokala handeln det är en marknad i Västra Götaland på 2,5 miljoner och i Göteborgsregionen på 1,2–1,3 miljoner invånare. Så att mm. Det är väl de två starka krafterna som, som ligger bakom intresset. Mm. Mm. Eh, Almis roll i den här... Eh, mm. ha, ha, om du ska beskriva lite, vad, vad är det ni gör hela dagarna mm. på, eh, på Almi? Vi har en väldigt viktig roll skulle jag säga när det kommer till att stötta företagarna som också vill satsa på exporten. Och vi har en unik verktygslåda i kombination av just finansiering och affärsutveckling. Och vi följer bolagen från ganska tidiga skeden till att de har etablerat sig på marknaden och mognat. Oavsett vilken fas som bolagen befinner sig i så går vi in och förbereder och coachar ägarna på att bli redo att ta nästa steg där exporten kan vara en viktig pusselbit för att skala upp verksamheten. Mm. Och vi är väldigt starka, skulle jag säga, just på finansieringsdelen också. Och en företagare eller en entreprenör som vill se ut på en exportsatsning behöver ju ofta kapital. Och här kan vi bidra med, tillsammans med bank mm. eh, både med just finansieringen, men också rådgivning kring hur man tar steget eh, kring att riskminimera och så vidare när man går på exporten. Mm. Eh, så att jag ska säga att eh, det är två delar. Finansieringen är jätteviktig eh, när man ska skala upp företaget. Men också det här som Patrick var inne på, också hållbar tillväxt, kunskap kring det. Mm. Hur bidrar vi till hållbar tillväxt mm. och hur hjälper vi entreprenören på den här resan? Mm. Johan, elektrifiering är ju ett, ett viktigt område i Västra Götaland. Och vi har ju, det finns ju jättemycket på gång där. Kan inte du berätta något om detta? Vad ni, vad ni ser från Västsvenska handelskammaren kring det? Ja, Det är ju en, en omdaning, dels av hela mobilitetsområdet. allt ifrån eldrivna flygplan till fartyg, arbetsredskap, arbetsmaskiner lastbilar, bussar, bilar. Det är ett område och det ser vi som oerhört spännande. för att det det kan ju vara så att vi faktiskt är om några år, kanske centrat i Europa, kanske i världen, som har kompetens inom det området. och Det är ju spännande med de satsningar som nu har varit ute på till exempel Säve flygplats, eh, som ytterligare förstärker det, eh, det klustret. Och det ska vi verkligen vara värna om och vi ska utveckla det. Sen måste vi förse den här regionen med elkraft också. Eh, det finns delar av Sverige som idag har effektbrister. Vi har det inte i dagsläget i vår region, men vi är väldigt nära. Och därför vill det till att vi förstärker så vi inte hamna i den situationen, för då kan företag kanske hindras att etablera sig i vår region och utvecklas. Vi har hela raffinaderisidan som går över till en hållbar omställning med hållbara bränslen, förnyelsebara bränslen. De behöver mer elkraft. Vi har hela vätgasindustrin i framtiden som också behöver elkraft. Och Sen har vi havsbaserad vindkraft, som också är såna här område som vi har som, som en jättemöjlighet i vår region. Så att Elövergången, eller övergången till elektricitet, är, är förestående. Och där har vi världens chans att eh, verkligen vara den platsen där man också testar. Eh, Patrik tog upp det att vi är en test och demo, eh, region mm. där vi vågar tillsammans med offentliga och akademin eh, låta näringslivet testa nya tjänster, nya produkter. Det får ju hela världen att rikta blickarna till vår region och tänka att hit vill de komma, se hur vi har löst problem som hela världen står inför. Så det, Där har vi en väldigt stor möjlighet. Ja. Helena, Västra regionen, regionen är ju väldigt mycket på de här frågorna också när det gäller elektrifiering. Hur, hur jobbar ni tillsammans med, med näringslivet där? Ja, men det, är som säger. det här är en otroligt central fråga för hela, för hela regionen och för näringslivet. Och just att få till den här så att säga, kombinationen där vi kan bidra med olika resurser. Vi kan nyttja och vidareutveckla de här testbäddarna så att företagen, både de stora och de små företagen, kan samlas och tillsammans innovera och skapa, skapa tillväxt och ta de här teknikskiftena. Eh, en sak som också är väldigt viktig det är att, säga att vi kan göra olika insatser kopplat till kompetensförsörjning eller kompetensomställning där vi bland annat jobbar med de olika samla aktörer i regionala kompetensråd. För nu står ju många företag inför stora teknikskiften och just kompetensförsörjningen brukar ju alltid lyftas som ett av de stora hindren för företagens tillväxt. Precis. Eh, nu får detta bli sista ordet. Eh, och jag tackar er så hemskt mycket. Johan Trové från Västsvenska Handelskammaren Agneta Olsson från Almi Väst, eh, Patrik Andersson, BG och Helena Starfelt från Västra Götalandsregionen. Tusen tack för att ni var med i programmet.